Kom igen nu, sniper. Nej, vad säger jag? Killar. Oj, jag typ duckar mig. Jo. De bara... Ja. Över himlen. Åh, oh, herregud, jag gick på rätt knopp. Kom igen nu, Mira. Oh. Håll in i här då. Syrgas. Nej, nej. Lugn, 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 lugn. Låt den inte lura dig. Håll i, håll i. Håll, håll.